Det här är Pamplona och klockan är 7:20 och nu ska vi följa de gula pilarna och ta oss ut från Pamplona. Och det är ju alltid krångligt i städer, i stora städer. Så vi ska försöka undvika att gå in i stora städer. Men nu var jag ju tvungen att köpa en BH här eftersom någon hade snott min spot-BH. Eller också har jag tappat den. Jag tappar saker varje dag, fast ibland lyckas jag hitta dem igen. Pamplona, lördag. Jag har en bit kvar. Det är varmt redan på morgonen.